Ska du göra introt, mamma? Tjabba. Tja. Välkomna till en ny video. Vi är på Vrigstad mot crossbana och det är USM. Jag var ju lite överambitiös här vid, så jag tog bara en hoodie och, eller en tjocktröja och tisha. Solen är ute, men mamma, det blåser. Ja, det blåser fruktansvärt mycket, så vi får väl se hur länge jag klarar innan jag står och skakar. Men jag tänkte så här att ni ska få se hiten och lite edits och så, och sen så får ni bara hänga med på dagen. Ni får jättegärna kommentera om det är så att ni är med och kör och jag har lyckats filma er eller något sånt. Så det blir kul här. Ser vi vad de små liven har för sig. Thank you.
uppsamlingshitet till 85U som kör. Och jag har bara filmat hiten liksom. Så jag tänker göra typ som en highlight från racen. Jag fick ingen mediaväst för den var slut. Så jag får väl fixa en egen. Men... Intervju? Nej. Nej? Nej. Varför inte? För att det gick inte som jag ville. Fast du körde ju bra. Ja, fast jag fick dålig start. Ja, ja, men det är ju starten start. Får vi bara göra om nästa gång. Ja. Ja. Så bättre start. Och sen då? Ja, bättre start. Bättre start. Och sen ta plats. Ja, ta plats. Mm. Det är bra. Kör vi. Tja! Är det bra? Ja, men det är då? Ja, det är bra. Gött. Är du laddad? Ja. Är det här det optimala nu eller? Hoppas det. Ja. Så när jag står där borta då så kommer jag få se ett hole shot. Ja, det hoppas. Ja. Fan Dante, har inte du med dig någon kameraman idag eller? Nej. Varför inte det? Jag vet inte. Nähä. Ställer de inte upp? Jag kan fixa lite åt dig. Ja, det blir bra. Det är bra. Hur känns det? Bra, känns bra. Riktigt bra. Ja. Får vi se ett hole shot då? Full pröva. Och sen lite feta whips över platån. Ja, kanske. Ja, det är bra. Ja. Lycka till er. Tack. Vad är
Storebror, var det va? Elin Hansson upp i ledning. Yeah.
snabbare än Kallemo i ledning. Är
du tjurig eller? Ja. Är du glad? Sådär. Vadå sådär? Pallen för fan. Och du kör inte ens på din egna hoj. Var glad. Ja. Men jag vill vinna. Alla vill vinna. Det är bra. Då var sista heatet kört och ja, på väg att lämna, så det var ju trevligt. Jag ska se om jag kan få in allting och hoppas ni gillar den överlag. Det var ju lite action, det var en Kasper kraschade där och ja, hoppas han är okej. Krya på det, jag hörde någonting om att det kanske var foten eller något sånt, men jag såg kraschen på film och jävlar, det var friläge i uppgången och så var det bara fritt fall ner. Men jag fick inte upp film som ni märker. I alla fall, jag hoppas ni gillar den. Glöm inte att gilla, dela, prenumerera. Och ni som har sett videon och ni har sett det själva, ni får jättegärna ta och screenfilma och lägga ut på TikTok ifall ni vill. Så det behöver ni inte ens fråga om. Men vi säger så. Tack för denna gången och ha det gott. Hej!